Hej och varmt välkomna till podden Styrelsesnack. Det här är podden för dig som är intresserad av bolagsstyrning, ägarfrågor, styrelsearbete. Petra Palmlin Lindvall heter jag och är värd för den här podden. Och jag jobbar till vardags som styrelsearbetare och är nyfiken på bolagsstyrningsfrågor. Och då har ju vi en återkommande gäst. Vi är så nyfikna på det här med ansvaret för styrelse. Så att det är ju tredje gången du är här nu, Carl. Ja, det är lika kul den här gången. Ja, eller hur? Jag vet att du älskar att prata om det här. Carl Svärnlö, men jag tänker så här. Kan inte du bara ändå kort, om inte man har lyssnat på våra avsnitt innan. Du har ju varit med två gånger innan. Bara kort berätta vem du är. Jag är advokat och delägare på Baker McKenzie advokatbyrå i Stockholm och även adjungerad professor i associationsrätt på Stockholms universitet. Mm. Så du kan ju detta på dina fem fingrar? Jag jobbar mycket med de här frågorna. Ja. Och så kommer du ihåg innan vi började, eller för några dagar sedan när vi skulle preppa för det här mötet, så, eller för det här samtalet, så sa du, påminn mig nu om att jag ska prata bolibompa-språk. Ja. Så nu påminner jag dig. Jag ska göra mitt bästa. Ja, du får sparka mig på smalbenet här under bordet om det blir för tekniskt. Ja, men jag tänker det. Så att vi kan hjälpa våra lyssnare. För det är ju det som är hela grejen, att förstå det här som man kanske kan läsa sig till i text, men som man inte riktigt kan översätta i verkliga livet, liksom. Eller praktikaliteter. Och det är ju så att jag möter ju oerhört många som är nyfikna på det här ansvaret, eftersom jag också utbildar i det här då. Så att jag tar ju med mig en massa frågor från mina deltagare på utbildningen, tänker jag. En av de frågorna som jag gärna får till med, det är ju liksom det att när man då, eftersom man har det här ansvaret som styrelse och liksom kan råka ut för då, det finns ju både fängelsestraff och skadeståndsanspråk och så här då, så är man lite nyfiken, hur går det till rent praktiskt i en sån här process, liksom, från ax till limpa? Vad är de olika stegen i en till exempel en process för när man gör ett skadeståndsanspråk? Vad är det för olika instanser i den? Rent praktiskt, liksom, hur går det till? Och sen är man väldigt nyfiken på det här med förlikning. Vad är det för något och hur går det till? När händer det? Jag skulle faktiskt vilja inleda med att ta ett steg tillbaka och säga så här, att man ska inte överdriva risken för att bli skadeståndsansvarig eller straffad för sin roll som styrelseledamot. När jag utbildar de här frågorna så brukar jag säga att är man liksom hel och ren, gör sitt bästa, läser på styrelsematerialet och använder sin samlade erfarenhet för att få till så bra beslut som möjligt, då är risken för att man faktiskt ska bli ansvarig för någonting försvinnande liten. Mm. Du brukar ju säga det. Ja. Mm. Och jag vill börja där. Mm. Men sen antalet rättsfall har, som jag också har sagt tidigare, ökat under 2000-talet jämfört med 1900-talet. Men är ändå ganska få. Men om vi tittar på hur det där typiskt sett kan se ut, så har vi, det går att dela upp de här fallen på en massa olika sätt. Men om vi tittar på ansvaret i förhållande till bolaget å ena sidan och aktieägarna och den andra, så är det ju lite olika utgångspunkter. Ansvaret gentemot bolaget, om vi börjar där, det kräver ju enligt huvudregeln för det första att bolagsstämman har fattat någon form av beslut i ansvarsfrågan. Och detta är typiskt sett att bolagsstämman har nekat ansvarsfrihet, antingen genom majoritetsbeslut eller genom att 10% av kapitalet, eller aktieägare som företräder 10% av kapitalet, har röstat emot ansvarsfrihet. Eller att man bolagsstämman faktiskt har fattat ett beslut om att väcka skadeståndstalan. Det är en processförutsättning enligt huvudregeln för att väcka talan för ansvar till bolaget. Kommer man dit, så är det sen upp till antingen styrelsen att fatta ett beslut om att väcka talan och i så fall anlita rättegångsombud och skriva rättegångsfullmakt och så vidare. Och på det sättet
dra igång en stämningsansökan. Med en alternativ möjlighet för aktieägare att väcka talan för bolagets räkning. Där, och nu ber jag om ursäkt för latinet, men man brukar kalla det för actio pro socio, alltså talan för bolagets räkning. Nu fick vi lära oss något fränt. Ja. Och en sån talan får väckas av aktieägare som är samma minoritet som kan förhindra ansvarsfrihet. Och det är alltså en tiondel av kapitalet, 10% av samtliga aktier. Det där är ingen riktig höjdare om man inte är rätt säker på att vinna. Det är ganska lite uppsida och ganska mycket nedsida med att väcka sån här talan för bolagets räkning. Därför att den eller de aktieägare som gör det får då stå rättegångskostnaderna, sina egna, och om man förlorar motpartens kostnader. Och om man vinner så får man i och för sig tillbaka sina kostnader, men eventuellt skadestånd som faller ut då, det går till bolaget och tillkommer då de aktieägarna bara indirekt i förhållande till deras ägarandel. Mm. Och dessutom, för att då komma in på förlikningsfrågan innan vi tar ansvaret mot aktieägare och borgenärer, så är det svårt att förlika den typen av mål. Och anledningen att det är svårt, det är att man får inte förlika ett skadeståndsmål. Man får inte göra en uppgörelse som det står i lagen om inte bolagsstämman godkänner den uppgörelsen. Och vid det beslutet så får inte en tiondel av samtliga aktier rösta emot en uppgörelse. Så att en annan minoritet kan alltså hindra en uppgörelse från att gå igenom. Och det är inte helt ovanligt, alltså de här målen är inte supervanliga, men när man kommer fram till förlikningstillfället, om det då finns andra aktieägare som inte driver den här talan, men som ser den lite grann som en lotterisedel och som inte drabbar dem och deras plånbok eller ens bolaget, de säger nej till en sån förlikning, och sen blir då de här aktieägarna som har dragit igång talan tvungna att köra den i mål för att den går inte att förlika. Mm-hmm. Alltså förlikning överlag, vad betyder det egentligen? Förlikning överlag, det betyder ju att två tvistande parter gör upp i godo. Då överlämnar inte till domstolen att avgöra vilken ersättning som eventuellt ska utgå, utan man kommer överens om att till exempel du har begärt 5 miljoner av mig, jag betalar dig 2,5, och så står vardera parten sina kostnader och så går vi åt skilda håll. Mm-hmm. Eller, ja, det behöver inte vara exakt i mitten, utan det kan vara att du har stämt mig på 5 miljoner, du har ett ganska dåligt case, men jag är villig att betala dig 1 miljon för att slippa hålla på med det här i 4 år till. Mm. Men har jag då lämnat in en skadeståndsanspråk då? Alltså har jag kommit så långt i processen? Ja, eller är det bara hot? Det är som man säger på finlandssvenska, aldrig för sent att ge upp. Så att det kan vara i olika stadier. Mm. Ja visst, du kan ju erbjuda en förlikning direkt efter att ha fått ett kravbrev. Det kan ju vara så att försäkringsbolaget, om man har ett sådant, inte vill hålla på med det här och säger att ge dem 1 miljon och se vad de säger, eller ge dem 200 000 och se vad de säger. Men du kan också egentligen i vilket stadium som helst, innan dom faller eller till och med efter att domen har fallit, för att slippa dra det här i högre instans, förlikas. Vi har ju det här skadeståndsmålet mot PVC, ökända domen från hovrätten för Västra Sverige i Prosolvia, där man efter en hovrättsdom som utföll till PVCs nackdel för om 2 miljarder då efter domen förlikades med Prosolvias konkursbo om 741,5 miljoner, tror jag det var. Mm. För att inte ta chansen om man skulle få prövningstillstånd i högsta domstolen eller inte. Mm-hmm. Så då var man liksom så sent egentligen, man hade fått en dom och så för att man inte skulle gå vidare så redan där, eller ja, där skulle man kunna förlika då. Mm. Och domstolarna försöker ju egentligen hela vägen, både vid, men konkret då
både vid den muntliga förberedelsen och inför huvudförhandlingen så brukar man försöka få parterna att komma överens. Och då kan man antingen göra det utom rätta eller också kan man be domstolen att fastställa den förlikning man kommer fram till. Finns det någon fördel att göra på ena eller andra sättet? Den eller? Blir då, domen blir, om man fastställer det genom dom, då får man ju, som juristerna säger, en exekutionstitel. Alltså då kan man gå till kronofogden med den domen och få den utmätt mot motparten om skulle ångra sig eller inte vilja betala i nästa led. Mm. En annan fråga som jag ofta får är så här att om man då ska skicka in ett skadeståndsanspråk, är det någon som avgör om det här ens finns rättslig bäring i det här och drar det vidare? Finns det någon sån första filtrering när liksom man skickar in en sån här? Eller ja, får det se hur korkat ut som helst? Ja, nej, men det är ju i och med att om vi bortser från styrelsens förlåt, om vi bortser från minoritetens rätt att väcka talan, för då gör ju de minoritetsaktieägare som till äventyrs drar igång en sån här talan, de bildar sig ju en egen uppfattning om de tror att det här går att vinna eller inte. Men om vi ser till styrelsen som då ska eventuellt initiera ett sånt här mål, då är det ju upp till styrelsen. Vi ska tala lite senare idag om beredningsansvar och så vidare. Då är det upp till styrelsen att göra en ordentlig utvärdering av chansen att vinna ett sånt här mål. Och det gör man företrädesvis med hjälp av sina juridiska rådgivare. Man anlitar någon vettig jurist som vet vad de talar om på området och gör en analys av caset. Är det här någonting som går att vinna? Kommer vi kunna visa då framförallt vårdslöshet och adekvans och kausalitet, vilket som vi har pratat om tidigare poddar är vanliga områden där de här casen stupar. Kommer vi kunna visa det eller inte? Och i så fall är det värt att gå vidare. Mm. Och får man en hyggligt positiva signaler från sina juridiska rådgivare, då kan då styrelsen besluta att gå vidare. Och sen lämnas stämningsansökan in till tingsrätten som har jurisdiktion över svarande parterna och parten eller parterna. Och där gör ju tingsrätten i princip ingen kontroll annat än att det liksom innehåller de element som det ska innehålla, och annars begär man komplettering. Så att det är liksom ingen, det är mycket upp till parterna själva att avgöra om man tycker det här är ett bra case eller inte. Innan vi går vidare vill jag bara kort att vi diskar av det här med tredjemansansvar också, aktieägare och borgenärsansvar. Och där är det ju som rubriken antyder, aktieägaren själv eller borgenären själv som avgör om man vill gå vidare. Och där sker alltså ingen prövning på bolagsstämma eller något beslut av styrelsen, utan har styrelsen skadat en aktieägare eller en borgenär, då är det upp till den enskilda aktieägaren eller borgenären att avgöra om man vill gå vidare rättsligen med det. Okej. Okay. Och när kan det få implikationer på liksom styrelseledamotens privata ekonomi? Ja, alltså om det inte finns försäkring så är ju principen den att det är ett personligt ansvar. Mm. Skadeståndsansvaret är personligt, så att då får det väldigt mycket inverkan på styrelseledamotens privata ekonomi om man blir dömd till ansvar. Ja. Jag tänker, när vi ändå är inne på det här området med ägare och så här och styrelsens ansvar, så finns det ju någonting som heter likhetsprincipen gentemot bolagets aktieägare. Kan du nämna, alltså liksom sätta dig i en kontext där man ett exempel på när man har gjort fel kopplat till det här med likhetsprincipen. Bara för att få liksom lite förståelse för vad det handlar om. Eller kan handla om, rättare sagt. Likhetsprincipen eller likabehandlingsprincipen, den är ju ett utflöde av 4 kap. 1 § aktiebolagslagen som säger att alla aktier har lika rätt i bolaget om inte annat följer av lagen. Och då handlar det ofta om
olika ekonomiska rättigheter, preferensaktier, stamaktier eller olika rösträtt om man då har skrivit in de här bestämmelserna i bolagsordningen. Mm. I övrigt så är bolaget skyldigt att behandla aktier lika och därmed aktieägarna lika utifrån det antal aktier de har. Mm. Och ofta när likhetsprincipen träds för nära så är det också en kränkning av generalklausulen, alltså förbudet mot att fatta beslut som innebär otillbörliga fördelar för en aktieägare eller någon annan till nackdel för bolaget eller en annan aktieägare. Men i någon mån så kan man kanske renodla likhetsprincipen i några exempel. Ett väldigt tydligt exempel som jag stöter på ibland är när en majoritetsaktieägare begär information eller begär insyn i bolaget på ett sätt som inte sanktioneras i lagen. Det finns en specialbestämmelse i 736 som ger aktieägare i fåmansbolagen rätt till viss insyn i bolaget. Men om man tänker sig att det finns en lite mer spridd ägarkrets så hindrar i princip likhetsprincipen en majoritetsägare med kanske 10-20% från att få en större insyn i bolaget, rätt till mer information eller rätt till en observatör i styrelsen eller liknande, om inte alla andra aktieägare får det. Mm. Kan ändå styrelsen stävja det lite grann, tänker jag. Alltså jag menar, när man hamnar i en sån situation, det är ganska tufft som styrelse. Liksom. Man har en majoritetsägare som ligger på och kanske till och med hämtar information direkt från bolaget, inte ens att styrelsen har den kännedomen, tänker jag. Mm. Och det där är lite knepigt. Därför att i synnerhet om man har en väldigt dominerande majoritetsägare med några få minoritetsägare med små aktieposter. Men har styrelsen en skyldighet att tillse att alla aktieägare behandlas lika och i princip också, även om praktiken kan det vara både svårt och jobbigt, men då måste man hindra majoritetsägaren från att tanka information ur bolaget genom andra kanaler, utan då får den informationen i så fall förmedlas genom styrelsen om man har rätt att få den. Det finns ju i koncernförhållanden som har ju rätt som moderbolag att få tillgång till ekonomisk information som krävs för att upprätta koncernredovisning och så vidare. Mm. Men bara för att man har 20-30% av aktierna i ett bolag innebär inte det att man har en gräddfil till all information som man pekar på. Nej. Mm. Och där tänker jag liksom att som styrelse så ska ju vi vara aktsamma om bolagets resurser för att ta fram. Jag tänker någon ägare vill ha det här och någon ägare vill ha det här. Att man också hjälper till att kanalisera information till ägarna så likvärdigt som möjligt. Ja, absolut. Tänker jag. Mm. Jag tänker att vi fortsätter också då med det här med, vi är så nyfikna på rättscase och liksom då. Vi har ju några saker i aktiebolagslagen som man säger har straffsanktion. Mm. Straffsanktion för det första, vad är det för någonting? Ja, det finns ju ett litet antal bestämmelser i aktiebolagslagen när lagstiftaren har ansett att det inte går att effektivt sanktionera överträdelser på annat sätt än genom straffbestämmelser. Alltså man kan inte framtvinga efterlevnad annat än med att hota med straff, om vi uttrycker oss på rak svenska. Det är en handfull bestämmelser. Vi ska ta några exempel från olika. Vi har, utan någon särskild ordning, så har vi förbud för privata bolag att vända sig till allmänheten för att få avsättning för aktier eller annonsera om investeringar i bolaget. Det så kallade anskaffningsförbudet. Vi har brott mot låneförbudet. Vi har ett par straffsanktioner inom ramen för 8:e kapitlet. Att kalla styrelseledamöter till möten och ge dem tillfredsställande underlag, som vi också ska prata mer om senare. Mm. Och vi har
målvaktsförbudet, alltså att utse och låta sig utses till styrelseledamot om man inte har för avsikt att delta aktivt i styrelsearbetet. När vi säger straffsanktion, vi pratar fängelse. Vi pratar fängelse eller dagsböter. Eller dagsböter. Så det är fängelse i högst ett år eller dagsböter. I realiteten så är det oftast dagsböter som döms ut, men det finns vissa brott i aktiebolagslagen där man faktiskt har fått skaka galler som, om man har överträtt dem. Finns det något fängelse, styrelsefängelse någonstans eller? Nej, det finns det inte, utan man kanske inte hamnar bland de värsta förövarna om man åker in för brott mot aktiebolagslagen. Mm. Och som en god vän och kollega brukar säga så är Kumlabunkern inte full av personer som har brutit mot aktiebolagslagen. Nej. Okej. Men om vi då tittar lite grann då på de här lite olika händelserna då. Mm. Om vi bara tar det här, det vet jag inte om du nämnde, men det här med också att man ska föra aktiebok och göra den tillgänglig är ju en sådan också. Styrelsen är skyldig att föra aktieboken och styrelsen är också skyldig att hålla aktieboken tillgänglig för vem som helst vill titta på den. Mm. Så att Petra, om du har ett konsultbolag, då kan jag när som helst begära att få se din aktiebok och vem som helst kan göra det också. Och du är skyldig att visa upp den för mig. Gör du inte det så kan jag polisanmäla dig och då kan åklagaren åtala dig och döma dig till fängelsestraff. De goda nyheterna där är att jag har tittat på det här och jag har inte hittat något rättsfall där en styrelseledamot har dömts till straff för överträdelse av den här regeln. Däremot så har jag i min advokatgärning vid ett par tillfällen när vår motpart har vägrat att visa upp aktieboken, pekat på den här bestämmelsen och faktiskt i något fall även talat med den lokala poliskonstapeln och fått dem att tala med motparten och därmed fått fram aktieboken. Men nu tänker jag så här, de delarna som då har med straffsanktioner att göra, där är det polisen man vänder sig till? Ja, polisen eller EBM. EBM? Ekobrottsmyndigheten. Mm. Ja, men vi kan inte ha förkortningar här, vet du. Sorry. Vi är tillbaka till Bolibompa. Mm. Okej. Då hade vi aktieboken där, och där hittar du ingenting. Nej. Sen har vi skyldighet att sammankalla styrelsemöte på begäran av styrelseledamot och skyldigheten att inkalla en styrelsesupplehang vid förhinder för ordinarie ledamot. Och inte heller där finns det några rättsfall som jag har kunnat hitta. Däremot så finns det ett par rättsfall på brott mot skyldigheten att låta samtliga styrelseledamöter delta i ärendets behandling och få tillfredsställande underlag för att avgöra ärendet. Och det mest kända rättsfallet där, det är när Elve Nilsson, för detta styrelseordförande i SL, dömdes till dagsböter för att han inför ett beslut där styrelsen skulle besluta om privatisering av tunnelbanan underlät att kalla en av styrelseledamöterna för någon timme innan mötet. Mm. Medan han då hade kallat övriga styrelseledamöter i SL med en veckas varsel. Mm. Där dömdes han då till dagsböter i två instanser, inklusive i hovrätten. Och i ett annat ärende så hade styrelseordföranden i ett kommunalt bolag genomdrivit ett beslut om att utse en ny vd trots att samtliga styrelseledamöter inte hade fått tillfälle att delta i ärendets behandling eller fått tillfredsställande underlag. Men där så lutade han sig på praxis att man hade kört ganska informellt i styrelsen tidigare och det hade godtagits av styrelseledamöterna tidigare och därför så tyckte hovrätten att styrelseordföranden med fog kunde förvänta sig att de andra inte skulle ha något problem med det här. Mm-hmm. Så han friades helt enkelt? Han friades. Mm.
Sen har vi låneförbudet och det är ju ett av de områdena, det är ju målvaktsförbudet där det faktiskt regelmässigt döms ut fängelsestraff för brott. Och vi har och målvakts, vill du ta det första, vill du ta låneförbudet först? Ja, spelar ingen roll. Nej, för jag tänker med målvaktsbestämmelsen, så får du gärna beskriva liksom, vad betyder det egentligen? Ja, målvaktsbestämmelsen, det är ju att man, det är 8, 12 och 32 aktiebolagslagen. Där får man inte utan godtagbara skäl utse någon till styrelseledamot respektive vd som inte avser ta del i sån verksamhet som enligt lagen ankommer på den här funktionen. Alltså, och det handlar ju om att utse så kallade målvakter som bara står som pappers styrelseledamöter och sen är det själva verket någon annan som är bestämmande. Då är förbudet omfattar ju både utseende och att låta sig utses. Mm. Och där finns det faktiskt en hel räcka med rättsfall, där både fängelse och villkorlig dom och för all del dagsböter har dömts ut för brott mot låneförbudet. Mm. Förlåt, mot målvaktsförbudet. Och det är i mängd betecknat så är det de flesta brottmål som har dömts ut för brott mot aktiebolagslagen. Mm. Och sen har vi slutligen då låneförbud. Jag vill bara få stoppa det lite grann där. Och då är det både då stämman, alltså aktieägarna som är en part som bestämmer. De aktieägare som har medverkat och det är ju ofta helägda bolag så att det är en aktieägare som då döms och även då den styrelseledamot som har låtits utses. Så båda de parterna egentligen kan... Ja. Men som då inte har för avsikt att bedriva styrelsearbete från parkbänken. Nej. Sitter de på parkbänkar oftast? Ja, eller? Där man rekryterar målvakterna. Ja. Du förresten, gud vad jag avbryter dig. Det är ju inte min mening. Du är in on the roll här liksom så. Men då tänkte jag att vi ska ge ett lite tips, tänker jag, till lyssnarna om att man faktiskt kan då till Bolagsverket ansöka om att spärra sitt personnummer för att inte registreras som ledamot eller vd i något bolag. Då är det en process för det, så det måste man ansöka om. Och man ska också, tänker jag, ansöka om spärr för att någon annan kan registrera sig på sin hemadress. Mm. Så lite tips till lyssnarna. Mm. Mm. Då fortsätter vi med låneförbudet. Ja, par axblock då. NJA 1986 sidan 56 så dömdes en person som var aktieägare, styrelseledamot och vd i ett bolag som vid fyra tillfällen hade brutit mot låneförbudet dömdes till fängelse. I ett annat mål RH 2012 50. Gud vad tekniskt det blir. Ja, är det en arbetsskada? Alla jurister som vill kontrollera om jag säger rätt eller inte kan läsa rätt. Är det viktigt? Ja, det är viktigt. Ja, okay. Spårbarhet. Mm. Dömdes en styrelseledamot för brott mot låneförbudet när han låtit bolaget lämna penninglån till sig själv om sammanlagt 2 miljoner kronor. Där blev påföljden villkorlig dom i förening med samhällstjänst. Och sen det som jag tycker är det lite dråpligaste målet, det är RH 2007:2. Det var ett par P-grabbar som upptäckte att svenska standardbolag och andra tillhandahållare av sådana här så kallade lagerbolag täljde guld med fällkniv. Och satte då upp en egen lagerbolagsverksamhet och dock utan att ha studerat aktiebolagslagen närmare. Och då gjorde man så att man satte in aktiekapital som på den tiden var 100 000 i ett första bolag. Sen lånade man upp aktiekapitalet från det bolaget och startade med ett nytt bolag. Satte in aktiekapitalet och lånade upp det igen. Och det här gjorde man inte mindre än 592 gånger. Och det här varit helt sjukt. Hade man... En ganska framgångsrik verksamhet. Man lyckas då sälja de här 592 lagerbolagen och varje nytt lagerbolag var då ett brott mot aktiebolagslagen. Och jag brukar säga att hade det varit i USA så hade de väl dömts till 592 års fängelse var en av de här killarna. Men här i Sverige
kom de undan med 2 respektive 3 månaders fängelse för det här. Det är en stor skillnad då. Ja, okej. Okay. Ja. Och de hade verkligen inte förstått vad det handlade om liksom. Nej, de hade inte koll på låneförbudet. De kanske ångrar sig efteråt, tänker jag. Ja. Mm. Och sen så tänker jag, för jag tror att du sa det här att liksom sprida aktier i privata bolag, där fanns det ingenting direkt, va? Nej, men det fanns inga rättsfall där. Finansinspektionen gjorde 2015 eller 2016 en undersökning av såna här crowdfunding-sajter och fann då att flera av dem sannolikt bröt mot det här så kallade anskaffningsförbudet genom att annonsera om teckning av aktier i olika privata bolag. Och då trodde jag kanske att därefter att det skulle komma lite åtal mot företrädare för de bolagen. Men det gjorde det aldrig. Och FI verkar ha fått andra intressen därefter, så att man verkar inte ha följt upp de här frågorna. Jag ska inte avslöja då att jag var med när man startade crowdfunding i Sverige. Så vi hade många samtal med Finansinspektionen. Ja. Men jag tänker liksom att först var ju alla liksom lite osäkra på det här med crowdfunding överhuvudtaget. Mm. Liksom. Så. Och sen så fanns det väl några i alla fall av de här tidigare aktörerna. Att, men vi är en community. Så att det är liksom, man är en del av någonting där man har sagt ja till att exponera sig för det här. Och det fikonlöv som flera av de här gömmer sig bakom. Att det finns en undantagsbestämmelse där man har i förväg anmält att man är intresserad av att få den här typen av erbjudanden. Men så som det här lades upp, åtminstone på några av de här sajterna, det var att den här anmälan bestod i att man fick liksom från splashscreenen skriva in sin e-postadress och därmed blev man då insläppt i själva annonsen. Men även flera av de här, om jag inte missminner mig, det är 10 år sedan nu, men flera av de här sajterna hade också rena erbjudanden så fort man öppnade upp sajterna. Mm. Och som sagt, Finansinspektionen ansåg att det här sannolikt stred mot 1.7 i aktiebolagslagen, och jag är benägen att hålla med. Mm, mm. Men tipset är ju då att är det så att man är intresserad av att sprida sina aktier, då omvandlar man ju det till ett publikt bolag, tänker jag. Ja, och så det är bra. Ju rådet. Ja. Och det är ju en process för, men det är i alla fall ett stämmobeslut till slut. Sen är prospektkrav och sånt där om man når över vissa nivåer. Men det är ju också så att bara så vi är tydliga med det. Det är ju inte förbjudet att göra spridningsemissioner i privata bolag heller. Det är bara det att man måste vara försiktig med hur många man approcherar och hur man gör det. Det går inte att ta in en annons i Aftonbladet och be om tecknare. Men nu med sociala medier, tänker jag. Alltså, det är ju väldigt intressant, för den frågan får ju jag väldigt ofta i utbildningen. Liksom. Ja, men vi har ju en hemsida. Vi har ju en LinkedIn-sida. Vi har en Facebook-sida eller en Instagram-sida. Får vi gå dit och exponera en emission till exempel? Förbudet är, som man säger i lagens förarbeten, teknikneutralt. Det spelar ingen roll hur du annonserar om möjligheten att sprida aktier. Och det gäller då både traditionell media och sociala medier. Mm, teknikneutral, det ska jag lära mig. Mm. Mm. Men att åka runt på sådana här roadshows när folk har anmält sig, eller att man är med i sådana här kapitalmarknadsdagar och så, det är inte ansett som någon spridning? Nej, inom rimliga gränser. Sa advokaten. Mm. Ja, då tackar vi för det. Då går vi, jag skulle jättegärna vilja lite mer fördjupa oss i det här med beredningskravet, som också ligger inom ramen för det här med straffsanktion. Kan du med Bolibompa förklara vad det handlar om? Mm. Den första motfrågan är ju, hur långt är ett snöre? Mm. Det vet vi inte. Nej, det vet vi inte. Det är väldigt svårt att allmänt beskriva hur långt beredningskravet går. Och det är alltså det här kravet enligt 821 ABL om att ledamöterna, som jag nämnt för en liten stund sedan, ska få tillfredsställande underlag för att fatta sina beslut. Och det har också att göra med styrelsens aktsamhet. Förra gången talade vi om business judgment rule, och där det kommer också in på frågan om beredningsansvar, det vill säga om man har gjort sin hemläxa, för att prata klartext. Och
där är det ju alldeles beroende av naturen och det beslut som ska fattas, komplexiteten, hur stora risker det innebär, hur stora belopp det handlar om. Men jag brukar som skolboksexempel å ena sidan ta en fråga som var föremål för en av de här brottmålen vi talade om, det vill säga att entlediga vdn. Den anser jag vara ganska långt ute på kanten mot att det behövs väl lite underlag. Det underlag som enligt min uppfattning behövs för att entlediga vdn, det är att en majoritet av styrelseledamöterna tappar förtroende för vdn. Mm. Det krävs inte så mycket mer. Ett publikt bolag där man måste ha en vd så kräver det väl också något slags uppfattning om vem som ska efterträda vdn. Något slags successionsplan. Det kan väl vara bra. Men liksom, du behöver inte sida upp och sida ner med utredningar om varför vd ska avsättas om en majoritet av styrelsen har tappat förtroende för henne. Det är ena ytterligheten. På den andra ytterligheten så skulle jag sätta komplexa företagsförvärv. Mm. Och där man då behöver ha ganska detaljerat underlag typiskt sett. Man behöver ha delrapporter inom olika områden från för inom juridik, inom ekonomi, operations, HR, kanske till och med miljö, andra specialområden som påverkar just den typen av bransch. Du behöver ha en förvärvsanalys normalt. Hur påverkar det här potentiella förvärvet vår framtid? Vilka synergier finns det? Hur hoppas vi att vi ska kunna tjäna pengar på det här när säljaren inte har gjort det under de senaste 10 åren? Du behöver en uppfattning, även om jag vet att ni inte läser våra avtal, så behöver du ha en uppfattning om det huvudsakliga innehållet, åtminstone i de ekonomiska villkoren när det gäller förvärvsavtalet. Mm. Hur mycket ska vi betala? När ska vi betala? Under vilka omständigheter ska vi betala? Tilläggsköpsskillingar eller liknande. Så att det där blir ofta då ett ganska komplext verk med olika information som styrelsen behöver låta ta fram och sen ta del av för att ha gjort sin hemläxa när det gäller företagsförvärv, samma fastighetsförvärv eller kanske till och med lite större kommersiella avtal, att man behöver ordentliga underlag och analyser för dem. Så att det är väldigt situationsanpassat. Och då tänker jag så här, är det att räcker det, om vi säger så här att vi är 5 stycken i en styrelse, så är det 4 stycken tycker, nej men det här är tillräckligt bra underlag. Och så säger en så här, nej men jag känner fortfarande inte liksom att jag tycker att det här är tillräckligt bra underlag för att jag ska känna mig bekväm med det här beslutet. Är det rekvisit för att man då får bordlägga frågan och liksom ska införskaffa den här informationen som den här enskilda ledamoten vill ha eller behöver? Eller liksom hur gör man i en sån situation? För vi är olika. Mm. Nej, men det där är en jättebra fråga faktiskt, och där är det ju så att där får man nyttja styrelsens samlade kompetens och omdöme till att avgöra det här. Därför att det kan ju vara så att den där styrelseledamoten är okunnig eller osäker eller allmänt rädd av sig och kan inte området, medan de övriga 4 då är överens om att det här är tillräckligt underlag, det här är en bra affär, den här affären vill vi gärna göra, och då går man vidare. Men vi har ju en utpräglad konsensuskultur i Sverige, och jag har inte som rådgivare varit med om annat än i undantagsfall att man har kört över en enskild styrelseledamot som verkligen inte är bekväm med innehållet. Det kan ju vara så att man i slutändan kan man ha olika uppfattning. Men det är ju någonting annat, tänker jag. Det är någonting annat. Mm. Och man kan tycka att det här är en bra affär eller det här är en dålig affär. Mm. Och jag tycker vi ska göra det här eller jag tycker inte vi ska göra det här. Mm. Men när det gäller huruvida underlaget är tillräckligt eller inte, så är det min erfarenhet att man i praktiken faktiskt böjer sig baklänges för att se till att alla styrelseledamöter faktiskt är bekväma med att man har utrett frågor i botten.
Och ur ett företagsstyrningsperspektiv är det ju väldigt viktigt att man som styrelseledamot är modig och vågar gå mot strömmen om man tycker att en fråga inte är tillräckligt utredd eller om man inte tycker att man har fått tillfredsställande svar på sina frågor till bolagsledningen. Då får man vara lite modig och lite besvärlig och faktiskt sätta sig på tvären. Ytterst sett så kan ju styrelsen med majoritetsbeslut säga att nej, nu Petra, nu får det räcka, sitt ner och var tyst nu. Mm. Nu ska vi fatta beslut. Mm. Och då har du också som enskild styrelseledamot den här rätten enligt 824 aktiebolagslagen att reservera dig mot ett beslut som du tycker antingen är felaktigt eller inte tillräckligt utrett. Mm. Och då har du rätt att få det antecknat i protokollet. Mm. Och det har vi ju pratat om i tidigare avsnitt, det här med liksom vad reservation handlar om och så här då. Men, och då tänker jag så här, ett tips då, tänker jag. Dels att, så tänker jag att det är en ordförandes roll också att samla in. Mm. Så ett, liksom, vad är det som liksom ska vara, du nämnde en massa olika saker här beroende på vad det var för beslut. Mm. Behöver vi ha som liksom ändå delar av vårt underlag. Sen kan ju varje del i underlaget vara olika omfattande eller bristfälliga om man säger så. Mm. Men att man faktiskt hela vägen liksom landar ner i styrelsen att det här är vi överens om att vi behöver. Mm. Och att man hela tiden involverar alla så att man, när man väl kommer till beslut, så ska man inte ens hamna i den frågan eller i den situationen. Nej, mer än att beslutet naturligtvis kan man ju ha olika åsikter om. Mm. Alltså vad man röstar sen då. Mm. Mm. Sen så får jag lite frågor det här med styrelsens kontrollfunktion och krav på rapporteringsinstruktion, den här skriftliga instruktionen för hur styrelsen ska hålla sig underrättad om bolagets ekonomiska situation. Ja, 8-5. Ja, precis. Och då tänker jag så här, den här rapporteringsinstruktionen, när blir den viktig för styrelsens ansvar? Och sen så tänker jag också, en instruktion kan vi ju ha, men vi kan ju också skita i den när den väl finns fastställd. Kan vi hamna i klammeri? Du fattar vad jag menar? Att man liksom, alltså, kopplingen då, kontrollfunktionen och rapportering, alltså kravet på rapporteringsinstruktion. Jag vet att det finns undantag också för det kravet. Men jag brukar säga som en tumregel att alla vi som är externa invalda i en styrelse, då är bolagets storlek av den dignitet att man har det kravet på sig. Ja, absolut. Det är väl en bra tumregel? Ja, det tycker jag är en jättebra tumregel. Och det här undantaget om att man inte behöver meddela sådana här instruktioner om de med hänsyn till bolags begränsade storlek och verksamhet skulle sakna betydelse för rapporteringen till styrelsen. Det är enligt förarbetena primärt avsett att träffa bolag där det är persongemenskap mellan ägare, styrelseledamot och verksamhetsutövare. Alltså mitt lilla bolag. Ja, ditt konsultbolag där du knappast behöver utfärda instruktioner till dig själv om hur du ska få information. Skulle kanske behövas. Bolags ekonomiska ställning. Som med alla andra policyer så behöver man ju se till att den speglar verkligheten. Och de här är ju ganska standardiserade. Det var någon eller några advokatbyråer som kokade ihop de här när de här bestämmelserna kom trädde i kraft 1 januari 1999. Det kommer du ihåg. Ja visst, jag kommer ihåg det som det var idag. Och då famlade man ju lite grann efter, vad är det här för nya grejer? Det var ju arbetsordning och vidareinstruktion och ekonomiska rapporteringar som kom då. Och då famlade man lite och sen var det väl ett par advokatbyråer åtminstone och revisionsbyråer som tog tag i det här och sen kom man fram med någon skrivning som sen har fått ganska stort genomslag. De är ganska lika de här. Vad hittar man dem? Har du något tips på vad man hittar sådana om man vill ha inspireras? Jag kan skicka det våra mallar. Och det kan du nog få från vilken advokatbyrå som helst. De är ganska standardiserade och ser ganska likartade ut mellan olika bolag. Men det är då väldigt viktigt att man faktiskt följer dem. Mm. Därför att
Och om man inte kan följa dem, man gör på ett annat sätt, då ändrar man policyn så att den stämmer överens med verkligheten. Därför att, som vi pratade om första eller andra gången, så kan ju faktiskt en måttstock för vårdslöshet inom bolaget vara att man inte följer interna policy som styrelsen faktiskt har lagfäst, eller inte lagfäst men stadfäst bestämt om. För att om man nu i styrelsen har funnit att det här är ett lämpligt sätt att hålla koll på ekonomin och sen struntar i det, då kan det se slarvigt ut och kan också vara slarvigt. Men är det någon, för den här skickar man ju inte in, den här ska ju protokollföras och den liksom dokumenteras, eller man har ju den i sin styrelsedokumentation då. Så när man tittar då på om styrelsen, om det skulle råka hamna i något ansvarscase liksom för styrelsen, då skulle detta kunna titta på det, hur har man liksom uttryckt sig i sina instruktioner, hur man följt instruktionerna. Är instruktionen har instruktionen upprättats, är den ändamålsenlig och har den följts? Mm. Har man skött sig där, då har man ändå liksom, då anser man att man har gjort sitt, tagit sitt ansvar. Ja, generellt sett. Och det här minns jag inte om jag pratat om tidigare. Men vi pratar så mycket, du och jag, Carl. Repetition är väl jättebra. Kunskapens mode. Exakt. Ja, nej, men, nu kommer jag av mig. Ja, men det får man göra. Ja, förlåt. Nu avbröt jag dig så du kom. Nej, jag får vi klippa lite. Nej, vi släpper den. Ja, vi släpper den. Men det är helt okej. Vi har ett samtal, då får man tappa bollar, vet du. Den kanske kommer tillbaka. Men då tänker jag att då tar jag nästa som folk är lite intresserade av. Och det är ju det här med att skriva på en årsredovisning. Att man då har innan stämman och innan årsredovisningen då ska fastställas, så har man ändrat i styrelsen. Det kliver in kanske någon ny styrelseledamot. Och då ska ju de ledamöter som är registrerade på Bolagsverket när man ska skriva under och sedan fastställa, de som är registrerade ska skriva på. Och så har man inte varit med då det föregående räkenskapsåret. En del kan ju liksom fundera över, ska jag verkligen skriva på den här? Ja, det ska du. Vad kan jag få då för ansvar? För jag var ju inte ens med i bolaget och var styrelseaktiv under det räkenskapsåret som jag nu sitter och skriver på. Ja, det här är ju lite knepigt, och det har ju att göra med de här olika cyklerna i bolagets liv, så att säga. Vi har en cykel som är räkenskapsåret, och sen har vi en annan cykel som är styrelseåret, det vill säga om vi ponerar att räkenskapsåret för exemplet skull är kalenderår, då är ju räkenskapsåret januari till december, och medan styrelseåret, eller den cykel som styrelsen sitter, är ju mars, april, maj till februari, mars, april. Ja. Exempelvis 1 april till 31 mars. Och redan där så har du ju inbyggt i systemet att du som nyvald styrelseledamot bara har suttit kanske 9 månader av året, men du måste även ta ansvar för de här 3 månaderna. Och ännu mer tillspetsat blir det i ditt exempel. Man går in, jag jobbar med ett bolag nu som ska ta in en styrelseledamot till en månad eller 2 månader innan stämman, och därmed strax innan årsredovisningen ska skrivas på. Och då är ju, som du säger, lagen ordnad på så sätt att det är sittande styrelse som skriver på. Och skälet till det är helt enkelt att det kan inte gärna vara på något annat sätt. Du kan inte tvinga gamla styrelseledare, före detta styrelseledamöter, att liksom inträda i styrelsen igen för att skriva på och så vidare. Så att det här är... Det är ju logiskt, tänker jag. Det är logiskt. Och då är frågan, vilket ansvar har du? Ja, i grunden så ansvarar ju styrelseledamöterna för det som de skriver på. Och det kan ju kännas läskigt som
för den här kvinnan som nu kommer in ganska sent att skriva på något som hon inte har någon aning om. Men i praktiken så har du som styrelseledamot, och jag tror vi talade om detta förra gången, är en långtgående rätt att förlita dig på organisationen. Mm. Därför att du har inte möjlighet att liksom, ja, teoretiskt sett skulle du kunna ha det, men du behöver inte gå in i bokföringen och huvudboken och konteringarna och se att bokföringen är korrekt, utan du har en rätt som styrelseledamot att förlita dig på att bolagsledningen gör det den ska, under förutsättning att du inte har ganska starka signaler på motsatsen. Mm. Och därmed så i praktiken så tror jag att det ansvar som du tar på dig är inte så stort som man skulle kunna tro. Nej. Så, för att du kan peka på det, men det här var siffror som jag fick av bolagsledningen, jag hade inte anledning att ifrågasätta dem, och det är min lagliga skyldighet att skriva på det här, och det har jag gjort efter bästa förmåga, och det har inte, och det hela kokar ju hela tiden ner till, var det vårdslöst att under de här omständigheterna intyga det som står i årsredovisningen? Och normalt sett så är det inte det när man har fått siffrorna från bolagsledningen. Mm. Ska jag tolka det då som att det egentligen inte heller har funnits något kanske case för en styrelse? Nej. Där man har skrivit under och liksom råkat ut för ansvar även fast man inte var liksom ledamot vid den tidpunkten? Nej. Nej. Okej, det var ett rakt svar. Mm. Bra. Och då tänker jag också så här. Det här med olagliga värdeöverföringar. Mm. När det har då konstaterat att det har förekommit en sådan, så ska ju den som har mottagit det här värdet då återbära det till bolaget. Kan man inte det, så iträder sig ju då ett bristtäckningsansvar för de som har varit deltagande i beslutet av värdeöverföringen. Vad betyder det? Vad innebär det? Vilka är de här som skulle kunna ha deltagit i ett sådant beslut? Mm, det är en jättebra fråga. Vi talar alltså om 17 kapitlet, 6 paragrafen och 7 paragrafen. 6 paragrafen talar om den här återbäringspliktens eller återbäringsskyldigheten som du pekar på. Och 7 paragrafen talar om bristtäckningsansvaret om och i den mån det uppkommer någon brist vid den här återbäringen enligt 6 paragrafen. Och då säger lagen att de personer som har medverkat till beslutet är ansvariga för bristen. Mm. Och typiskt sett så gäller detta styrelseledamöter som har föreslagit eller verkställt en olovlig utdelning. Det kan gälla en verkställande direktör som har betalat ut utdelningen. Det kan gälla en revisor som i sitt yttrande inför en utdelning har tillstyrkt att utdelningen ska göras trots att den då strider mot värdeöverföringsreglerna. Och det skulle till och med kunna vara en advokat som har hjälpt till att upprätta handlingarna. Mm, inte du då, men kollega till dig. Självfallet kanske. Inte. Nej. Du ser, jag sitter och ryser här bara vid tanken. Okej, okay. Så det är ju flera som kan vara de här som har deltagit helt enkelt i det här beslutet då. Ja. Mm. Och när det då, så då tänker jag bara så här, hur går det praktiskt till? Vi säger då liksom att det finns styrelseledamöter, det finns kanske liksom någon advokat inblandad här. Det finns helst inte. Nej, helst inte. Men vi säger i alla fall att det är några parter här ändå som liksom allihopa har bidragit till det här. Och så det här brister. Hur fördelas ett sånt ansvar? Är det liksom Oled Oledoff eller är det lika? Eller kan man säga någonting om det? Ansvaret är huvudsakligen är solidariskt, så att bolaget, det är bolaget, men i praktiken en konkursförvaltare som ger sig på de här personerna. Ansvaret är då solidariskt, och om det inte finns särskilda skäl för annat så fördelas då ansvaret i princip efter huvudtal. Så är man 5 stycken och det saknas 1 miljon, så är man skyldig 200 000 var. Mm. Nice. Och har man inte råd med det då? Ja, då då får man sälja sina grejer. Ja. Man säljer segelbåten. Barn och hund och alltihopa. Ja. Ja, nej. Okej.
Jag kommer gå in på en fråga som jag vet att du vurmar jättemycket för alldeles strax. Vi har nästan hållit på en timme nu, Carlo. Men vi har faktiskt täckt in en hel del av det som vi skulle täcka in. Men jag tänker liksom det här med bolagsordning relativt ägardirektiv. Mm. Bolagsordningen är ju ändå publik. Ägardirektivet är ju inte det. Och då tänker jag, har du några kloka tips kring vad det är som man ska ha med i en bolagsordning och kanske vad man då skulle istället ha med ett ägardirektiv? Då tycker jag att tumregeln är att vi ska ändra bolagsordningen så lite och så sällan som möjligt. För det är mäckigt, vi måste göra det på stämma, det kräver 2/3 majoritet och kanske till och med högre majoritet om, i vissa fall. Så att vi vill ha en bolagsordning som är så pass flexibel som möjligt. Och därför så bör vi utnyttja de möjligheter till flexibilitet som finns i bolagsordningen. När det gäller kapitalgränser, antalet aktier, så använder vi spannet 1-4, så att ett nybildat aktiebolag får då exempelvis 25 000 till 100 000 aktier och aktiekapitalet är 25 000 till 100 000 kronor. När det gäller antalet styrelseledamöter så kanske vi tar det 1-10 med högst 3 suppleanter eller liknande. Mm. Så att man har maximal flexibilitet och det är ju en rekommendation egentligen, så att man har det liksom inne i bolagsordningen. Så det är den första tumregeln. Och sen när det gäller frågor om det ska in i bolagsordningen eller ägardirektivet, då skulle jag säga att är det mer permanenta, så att säga, bestämmelser, till exempel en avvikelse från vinstintresset, pengarna ska inte gå till att bereda aktieägarna vinst utan till välgörande ändamål eller någonting liknande. Då skriver man in det i bolagsordningen. Och för mer, vad ska man säga, tillfälliga eller icke-permanenta frågor, avkastningskrav, inriktning och liknande, så passar det mer och bättre i ett ägardirektiv. Mm. Okej. Ja, men det var väl kloka råd, tänker jag. Och då tänker jag också det här med när man har det här intervallet av ledamöter i bolagsordningen. Mm. Vi ponerar nu bara då att man har ett intervall från 1-7, säger vi bara då. Och så har man vid senaste stämman så väljer man in 5, säger vi. Mm. Då är man ju inom ramen för det som står i bolagsordningen, och så säger vi att en gör eget utträde mellan stämmorna, helt enkelt då. Behöver man i det läget göra någonting? Liksom, behöver man avisera ägare, stämma? Behövs det liksom någon form av stämmobeslut kring det, eller kan styrelsen verka då fortsatt med en person mindre för att det liksom är inom ramen för bolagsordningen? Tog jag det på... Nej då, det är ingen fara. Den här ska vi bena ut. Den första frågan är då, är styrelsen beslut för? För att om en styrelseledamot avgår i förtid eller till och med får sparken av bolagsstämman, kan man tänka sig. Men typiskt sett avgår i förtid. Mm. Då är grundregeln att styrelsen ska kalla till en ny stämma för att ersätta den personen. Men man behöver inte ersätta personen, antingen specialregel om styrelseledamoten var en arbetstagarledamot, eller om styrelsen ändå är beslut för. Mm. Så att, men med det ursprungliga antalet som nämnare. Så att om vi säger att det är... I det här exemplet då med 5 personer och en avgår, då är styrelsen fortfarande beslut för att då är man i bästa fall 4 av 5. Om vi säger att 2 ledamöter avgår och det är 3 ledamöter kvar,
då måste alla de tre ledamöterna infinna sig vid varje styrelsemöte för att styrelsen ska vara beslutförd. Mm. Det räcker alltså då inte med att två av de kvarvarande tre inställer sig, utan när man mäter beslutförhet på styrelsen, alltså mer än hälften av alla styrelseledamöter ska vara närvarande för att styrelsen ska vara beslutförd enligt 821. Då utgår man från det antal som den senaste bolagsstämman fastställde. Mm. Och tänk om någon är jävig dessutom då? Och inte ja, får... Nej, precis. Och om vi tar det här exemplet då med de fem, och så är det två som avgår och så är det tre kvar. Är en av dem jävig då, så är styrelsen inte beslutför. Nej. Ja, så var det med det. Mm. Men vi kan också ge tipset då, alltså, eller tipset och tipset. Vi pratar ju om det här med bolagsordningen och att man kan ha det här intervallet av antal ledamöter. Mm. Om man inte har det här intervallet, och någon avgår då till exempel, och man inte tillsätter någon ny inom en rimlig period, då kan det ju hända grejer med bolaget. Ja, alltså du, fortfarande spelar ingen roll om intervall, om du har inte, även om det står att det är tre ledamöter, det ska vara tre ledamöter, står det i bolagsordningen, en avgår, då får du fortfarande vänta till årsstämman med att tillsätta en ny styrelseledamot. Mm. Men går du över årsstämman och det fortfarande inte är någon ny ledamot, då kan bolaget faktiskt tvångslikvideras. Ja. Så det kan ju vara bra att känna till det, menar jag, som en ursäkt, tänkte jag, men för en motivering till det här intervallet. Mm. Och det som kan bli riktigt spännande, men som går att hantera inom ramen för aktiebolagslagen, det är om en majoritet av styrelseledamöterna avgår. Därför att då är styrelsen inte längre beslutför, och de kvarvarande styrelseledamöterna kan inte kalla till stämma, därför att de kan inte besluta om att kalla till stämma, för de vill inte beslutföra. Hur gör man då? Ja, då får man gå till Bolagsverket och be att Bolagsverket kallar till stämma för att välja nya styrelseledamöter. Mm, det var faktiskt nytt för mig. Det mesta som du säger kan jag ju redan, men det här var nytt. Självfallet. Ja. Ja, nej, men så. Och så tänker jag så här, att vi faktiskt ska avrunda lite grann. Och då en sak som jag vill fråga innan vi börjar med det här med fysiska och digitala stämmor, som är ett aktuellt ämne just nu, så tänker jag också det här, kan du beskriva, jag brukar prata om SAS-bolag, samtliga aktieägares samtycke. Vad är det för någonting? Ja, det är ju ett förvånansvärt kraftfullt verktyg i de bolag som antingen är helägda eller där man är väldigt överens som aktieägare, eller mellan aktieägarna. För att då kan man ju faktiskt strunta i alla bestämmelser i aktiebolagslagen som har till syfte att skydda minoriteten. Och ett par konkreta exempel på det är kallelse till stämma. Du behöver ju inte skicka ut en kallelse till dig själv i ditt privata konsultbolag, därför att du kommer ändå komma ihåg att gå på stämman i bästa fall. Du har en per capsulam stämma istället. Mm. Och ett annat exempel är orten för bolagsstämman. Det står ju i lagen att bolagsstämman ska hållas där bolaget har sitt säte, om inte annat anges i bolagsordningen. Du kan ju bolagsordningen skriva att du ska ha bolagsstämman på bolagssäte eller på viss annan ort. Mm. Men med samtliga aktieägare samtycke så kan du ha stämman var som helst, till och med på månen. Därför att det är en regel som är till för att skydda aktieägarna, så att inte de rika majoritetsägarna ska lägga stämman på någon oväntad avlägsen plats dit minoriteten inte kan ta sig. Men är alla aktieägare överens om att hålla stämman på månen eller i Västindien, så är det okej. Okay. Mm. Bra, då har vi svarat på det. Då, min vän, då ska vi gå in på det här med fysiska respektive digitala stämmor. Ja. Kan inte du bara liksom lite kort bara beskriva, vad är det som har hänt här alldeles nyligen? Ja. Vi hade ju, om vi backar bandet till det som inte är alldeles nyligen, men hyggligt nyligen, så hade vi specialbestämmelser under pandemin som tillät antingen helt digitala stämmor eller stämmor som helt och hållet avgjordes genom poströstning. Och vid digitala stämmor så fanns ju möjligheten då att ställa frågor via Teams eller Zoom och på annat sätt interagera med
bolagsledning i när man hade poströstningsstämmer. Då fick man, i den mån man hade frågor, så fick man skicka in dem i förväg och skulle bolaget besvara dem inom en viss tid. Frågorna skulle ställas inom 10 dagar innan stämman och besvaras inom 5 dagar innan stämman. De där reglerna upphörde ju i och med att den tillfälliga lagen gick i graven. Men på initiativ från näringslivet då, eller delar av näringslivet, så uppmuntrades departementet, att justitiedepartementet, att komma fram ett lagförslag om helt digitala stämmer, vilket i internationellt perspektiv inte är någon riktig liksom shocker, utan det har funnits i Danmark sedan 2003 och i Norge sedan ett antal år tillbaka också, andra länder också. Och man valde då att lägga ett förslag i, jag tror att det var förra våren, en utredning, och sen blev det en proposition under hösten, och sen blev det där taget om helt digitala stämmor i, så att det kunde träda i kraft 1 januari 2024. Och kravet för att få hålla en helt digital stämma är att det finns bestämmelser om det i bolagsordningen, i huvudregeln. Det finns också lite grann av en säkerhetsventil om det annars är påkallat. Men det kan ju vara läskigt att man av extraordinära omständigheter eller liknande, jag kommer inte ihåg exakt vad det står, men det kan ju vara läskigt för ett bolag att besluta sig för att sådana omständigheter föreligger, och så tar man en digital stämma och så konstateras det i domstol så småningom att det var inte sådana omständigheter som berättigade till att ha en digital stämma. Och därför så kan det ju vara bra, om man vill ha möjlighet att ha en digital stämma, att faktiskt skriva in den här möjligheten i bolagsordningen. Och då har det alltså sedan årsskiftet funnits en möjlighet att skriva in det i bolagsordningen. Parallellt så har det förts en, ja, jag vill i det närmaste karaktärisera som en häxjakt på de här bestämmelserna från vissa delar av näringslivet och institutionerna som, och jag har lite svårt att förstå den enorma upprördhet som den här möjligheten har skapat. Som vi diskuterade innan podden, jag har ju varit ute i debatten och tyckt att det här kan väl vara en bra möjlighet, och enligt det tidigare temat om att skapa flexibilitet i bolagsordningen, att faktiskt skriva in en sån här bestämmelse för att ha möjlighet att hålla en digital stämma. Däremot kan jag kanske tycka att det är trevligt att i börsbolag ha fysiska stämmor, åtminstone i årsstämmor. Men jag ser inte den enorma, eller jag förstår inte riktigt det enorma motstånd som har trummat upp mot möjligheten till digitala stämmor i börsbolag, och som har gett upphov till den här regeln i svensk kod för bolagsstyrning om att i svenska bolag så ska stämmer vara fysiska. Jag kan tycka att, som sagt, att flexibiliteten att ha fysiska stämmer eller digitala stämmer eller hybridstämmer är bra för bolagen och är bra för aktieägarna. Det främjar aktieägardemokratin att man kan delta i bolagsstämmor även om man inte är pensionär bosatt i Stockholms innerstad, utan man faktiskt kan logga på från andra delar av landet eller från världen. Utlandet för den delen. Och jag är medveten om att det är ett argument som lika bra talar för hybridstämmor som för digitala stämmor. Men när det gäller digitala stämmor, helt digitala stämmor, så ser jag absolut inget hinder mot att ha en extra stämma för att avgöra. Till exempel, vi pratade om fyllnadsval alldeles nyss. Man vill göra ett fyllnadsval. Behöver vi liksom hyra Globen för att hålla det fyllnadsvalet för att välja en ledamot? Eller kan vi drista oss till att faktiskt hålla den stämman digitalt? Jag ser inte att detta är slutet för den västerländska civilisationen. Är du säker? Och då tänker jag så här, hur ska en sån skrivning se ut? Är det oftast att man liksom ålägger styrelsen att bestämma? Precis. Ja. Styrelsen får inför bolagsstämma så får
styrelsen bestämma att stämman ska hållas digitalt. Mm. Mm. Det behöver inte skrivas mycket märkvärdigare än så. Nej. Bra, ja, men snyggt tänker jag. Jag tänker ändå faktiskt fortsätta lite grann. Vi pratade lite så här liksom spaningar framåt om det är någonting som kommer här lite framöver. Och då vet jag att du pratade om det här med likvidationsreglerna, möjligtvis kanske avskaffande. Är det någonting du kan tänka dig att prata om? Ja, vi kan beröra det lite kort. Johan Danelius har ju justitierådet, före detta kollega till mig i tidernas begynnelse, har ju, och en allmänt vettig kar får vi säga, har ju kommit med ett förslag inom ramen för sin utredning om bolag och brott. Om att reglerna om tvångslikvidation vid kritisk kapitalbrist ska avskaffas eller i vart fall delvis avskaffas och delvis förändras. Mm. Och de här reglerna syftar då till att ersätta nuvarande tvångslikvidationsregler med upprättande av kontrollbalansräkning och personligt ansvar och så vidare med lite mera flexibla regler som lägger ansvaret på styrelsen att tillse att bolaget har ett adekvat kapital vid varje given tidpunkt och även en skyldighet att i publika bolag kalla till stämma när kapitalet är förbrukat, men utan det här personliga ansvaret som följer av att styrelsen tappar bollen inom ramen för de här bestämmelserna. Mm. Så det kan, vad står den utredningen någonstans? Liksom? När kommer den kunna få verka? Utredningen heter Bolag och brott, några åtgärder mot oseriösa företag och har nummer SOU 2023:34. Mm. Den kan man söka efter och läsa på nätet om man så önskar. Mm. Och om nu de här lagförslagen går igenom, vilket kanske inte är helt klart än, reglerna har fått en hel del synpunkter i remissförfarandet och jag vet att man på justitie sitter och sliter sitt hår nu för att försöka få till lagstiftning på det här. Men om man går vidare med det och lyckas få fram någonting så är tanken att det ska kunna träda i kraft, eller de nya reglerna ska kunna träda i kraft redan 1 januari 2025. Mm. Och i så fall så har vi ett vi har 9 månader till att förhålla oss till de här tvångslikvidationsreglerna, kontrollbalansräkning och första och andra kontrollstämma och så vidare. Men därefter så förbyts de reglerna till en lite mer allmän skrivning i 8.4 som ju reglerar vad styrelsen ska ägnas åt. Och där tanken är att styrelsen fortlöpande ska bedöma bolagets och koncernens ekonomiska situation. Däribland att bolagets eget kapital och likviditet motsvarar vad verksamhetens art, omfattning och risker kräver. Och sen är då tanken inte att det ska finnas ett ansvar direkt gentemot borgenärerna, utan att det ansvaret ska vara föremål för det allmänna styrelseansvaret och då kunna i efterhand utkrävas till exempel av en konkursförvaltare som tycker att styrelsen inte har gjort det man ska och därmed har åsamkat bolaget direkt och borgenärerna indirekt skada. Mm. Okej, okay, så lite heads up på att det skulle kunna komma här nästa år helt enkelt. Är det någonting annat innan vi avrundar här nu, Carl, som du känner att vi har missat, tappat eller som du vet liksom är görningen på annat sätt?
Nej, inte på rak arm. Det finns lite spännande rättsfall som är på gång, men de är lite för tidigt att säga om, så de får vi ta nästa gång vi ses. Du får bli ytterligare en omgång, Carl, eller hur? Du får vara en sån här stående gäst. Ja. Du kanske ska vara min co-pilot här på podden. Så. Ja, men stort tack, Carl, för att du tog dig tiden och att du så generöst också delar med dig av dina erfarenheter och alla dina kunskaper. För våra lyssnare och för mig såklart. Jag lär mig massor med saker när jag träffar dig. Tack så mycket. Ja, men då säger vi bara på återhörande, Carl, eller hur? Det gör vi. Ja, tack och hej. Tack och hej.